Ju mer du är belånad, alltså om du är belånad, du har 90% lån istället för 85% lån, ju större mängd lån du har på din lägenhet, desto mer sårbar är du när räntan går upp. Hej och välkommen tillbaka till veckans avsnitt av Fråga Magda med mig Filippa Flod och vår alldeles egen expert Magdalena Kowalczyk. Vad säger Magda? Ska hoppa rätt ner i frågelådan eller? Absolut. Ja. Då har jag fått en fråga här. Är det mest värt att hyra eller köpa en lägenhet? Då ska vi kontextualisera lite och berätta att det här är en person som har en ganska bra lön. Han berättar att han har sparat så pass mycket pengar att han skulle kunna lägga en handpenning på en lägenhet. Däremot så trivs han rätt bra i sin hyresrätt och så skrev han så här att ja, men alla säger ju att det är bäst att ha en bostadsrätt. Hur ska jag tänka? Och det finns förstås inget rätt ja eller nej, svart eller vitt. Däremot så finns det liksom ett par bollar som vi kan bolla upp här kring hur man kan värdera vad man själv tycker är viktigast. Och för det första så tar man ju en risk med allting som man investerar i. Och risken man vill medvetet ta, det är att man stoppar in pengarna och så tänker man att min bostadsrätt kommer öka i värde. Och den kommer öka mer i värde än om jag hade stoppat in de här pengarna någon annanstans. På börsen eller i en guldtacka eller någon annan investering. Så att där får man ju själv välja så här, tror jag att min bostad kommer öka i värde? Och huruvida man ska liksom betta på det beror ju på, är jag i en region där folk flyttar till, där vi vet att så att säga, det finns ett begränsat utbud på bostäder och sannolikt fler kommer vilja flytta hit och då kommer den öka i värde. Eller bor jag någonstans där folk kanske flyttar ifrån, där det är inte helt sannolikt att den här bostaden kommer öka i värde. Så den läxan måste man göra. Sen så ska man också tänka på så här, cash flow, det vill säga hur mycket pengar behöver jag eller riskerar jag eller vad kan hända i min vardag där jag kan behöva en större mängd pengar. Väljer man, jag har en hyresrätt, då kan man ju placera på så sätt att om någonting händer, då kan jag ganska lätt sälja vad jag nu har köpt istället. Medan en bostadsrätt, ja det vet vi ju, under pandemin så sjönk värden i bostadsrätter i storstäder för att folk ville flytta ut på landet. Då stack priserna ute. Och sen efter pandemin, ja då är det precis tvärtom. Så att man blir ju mer sårbar för liksom, fluktuationer om man är tungt investerad i en bostadsrätt som det inte är helt säkert att man kan sälja snabbt. Just det. Så det är en fråga om likviditet egentligen. Så här, hur snabbt kan jag komma åt mina pengar som jag behöver? Ja, och då tänker jag, för du pratar om cashflow nu, och då tänker jag på att men nu i april pratas det om det här nya bolånetaket på 90% istället för 85%. Och vad man pratar ganska mycket om på sociala medier är ju att det gör framförallt skillnad på kontantinsatsen med de här 10% istället för 15%, vilket ju är ganska stor skillnad och då blir väl första tanken kanske att man kan köpa för mer utan att ha sparat ihop så mycket till kontantinsatsen innan. Just det. Men vad tänker du där? Är det bra? Eller? Är det bra att man höjer bolånetaket och behöver mindre kontantinsats? Så här, jag tror att rationalen från våra politiker är att vi vill att fler ska kunna komma in på bostadsmarknaden. Men om du tänker liksom, vad betyder det i praktiken? Det betyder att fler kommer kunna slåss och buda på samma lägenhet därför att fler kommer ha de här 10% än de som har 15% i fickan. Och vad betyder det? Jo, fler kommer buda så priserna kommer trissas upp. Det är ju helt klart en möjlighet. Sen en annan sak som jag kan tänka, jag som är lite äldre, som har varit igenom pandemin och varit igenom en högränteläge och sett vad som har hänt, det är att ju mer du är belånad, alltså om du är belånad, du har 90% lån istället för 85% lån, ju större mängd lån du har på din lägenhet, desto mer sårbar är du när räntan går upp.
Eller hur? Ja. Större lån du har och så går räntan upp från 2-4% som hände här för ett par år sedan. Det kommer ju göra jättestor effekt på din månadskostnad. Så ytterst är det, ju mer belånad du är, desto mer sårbar är du också. Ja. Det är någonting man ska tänka på när man tittar på det här. Vad soft att jag kan låna lite mer. Ja, jag hänger med. Bra input. Då hoppar vi vidare. Ja, här har jag fått en fråga. Hur många svenskar är egentligen skuldfria? Intressant. Undrar liksom varför man ställer den frågan. Generellt så är det ju en norm i samhället, har jag uppfattat. Men jag är ju ganska nördig också. Men det är ganska normalt och självklart att vara skuldsatt, eller hur? Ja, men kan inte du definiera då liksom, vad är det att vara skuldsatt? Exakt, precis. För det är ju skillnad på att ha en kreditkortsräkning. Att om jag har köpt den här på kredit och ska betala den om 30 dagar. Tekniskt sett är jag skuldsatt. Men jag har en lön. Jag vet att när räkningen kommer, då kommer jag kunna betala av den. Så det är ju inte en skuldsättning som är problematisk. Just det. På samma sätt, om jag har ett CSN-lån där jag tar ett lån för att jag kan inte jobba hur mycket som helst. För jag måste fokusera på mina studier och plugget och bli smart. Men sen så kommer ju jag betala tillbaka med den lön som jag kan kräva därför att jag har min examen exempelvis. Ja. Så att ha ett CSN-lån inte heller ett problematisk skuldsättning. Eller ett bolån där jag har en bostad och tak över huvudet. Inte heller problematisk. Med problematisk skuldsättning som jag antar att frågeställaren syftar på, det är ju när jag har så pass mycket skulder att när min lön kommer och jag har betalat mina räkningar, jag hänger inte med. Jag kan inte betala. Eller som vi ser ofta i Lyxfällan, att folk har massa skulder och man frågar så här, men vad har du köpt då? Jag vet inte. Massa prylar bara och det bara går åt. Jag vet inte. Det blir problematiskt när man inte kan betala tillbaka och när man inte har något att liksom visa för. Jag har ingenting att sälja. Ja. Så det är om vi definierar liksom så här, det är viktigt att hålla reda på vad är dålig skuldsättning och sen att man behöver ta lån till vissa saker. Ja, absolut, så är det. Sen så är det så att i Sverige så har vår regering valt att inte ha ett samlat skuldregister. Så det finns inget sätt för någon person. Okej. Har andra länder det? Ja, till exempel i Finland där man har sett positiva effekter för att det blir lättare för folk när man har en helhetsbild. Så att i Sverige finns det liksom inget sätt att kolla upp hur mycket skuld har folk och till vad. Utan det får var och en ta reda på själv. Så det enda vi kan liksom utgå ifrån, det är det vi vet. Och det är att 450 000 svenskar sitter just nu med ärenden hos Kronofogden. Har någonting gått till Kronofogden så har det ju gått väldigt långt. Men det är registrerat med en statlig myndighet, så det vet vi. Vad vi inte vet är alla de många fler 100 000 som sitter med betalningsanmärkningar. Och en betalningsanmärkning, det betyder att du har haft ett ärende hos Kronofogden för senast 3 år sedan. Okay. En betalningsanmärkning sitter i 3 år. Så att du har haft det trassligt de senaste 3 åren. Eller att du har ärenden hos inkassobolag. Som är liksom den instans som kommer innan Kronofogden. Det vet vi inte, för de bolagen redovisar inte. De behöver inte rapportera någonstans. Oh. Så att tekniskt sett alla som har en kreditkortsskuld eller CSN är skuldsatta. Hur många som har det kämpigt just nu, det är minst 450 000 garanterat med ärenden hos Kronofogden, men det är förmodligen 100 000-tals människor till med ärenden på inkasso. Och sen kan jag bara nämna, om vi nu pratar siffror, så är det så här att i Sverige var 11:e barn bor i ett hushåll där man lever i liksom under gränsen för vad som är fattigdom. Och har man en så pass låg inkomst i hushållet, men man måste fortfarande köpa saker, så har man med största sannolikhet svårt att få det att gå runt. Så att människor kämpar, det är väldigt vanligt. Den saken är klar. Ny fråga.
Jag har satsat pengar i bitcoin via en handelsplattform och en digital bank. Har fått ett mejl att jag måste betala in en ganska stor summa för att få loss mina pengar. Men får inte kontakt med dem längre. Och det är lånade pengar och jag känner mig väldigt desperat. Vad ska jag göra, Magdalena? Den här personen är en av många svenskar som har velat hoppa på en snabb möjlighet. Jag ställde en motfråga till honom. Var fick du reda på? Och jag vet inte. Det var någon bank som hörde av sig och det gick lite snabbt och jag tänkte inte efter. Den bittra sanningen är, och det ska också tilläggas att den här e-handelsplattformen är inte registrerad under svenska Finansinspektionen utan är registrerad i ett icke-EU-land. Så även om det finns ingenting som svenska myndigheter kan göra. Okay. Den här killen har då stoppat in en massa pengar i någonting. Han har säkert sett siffror öka på en skärm och sen så säger han så här: nu behöver jag ta ut mina pengar. Han har alltså lånat för att investera. Och då får han ett meddelande som säger: nej, men du måste putta in lite till för att få ut dina pengar. Så det är lite så här klassisk spelteori. Jag har förlorat. Jag börjar känna mig lite medveten om att jag har förlorat, så jag puttar in lite till. Och det är precis så de här aktörerna opererar. Tyvärr, det finns ingenting den här personen kan göra för att få tillbaka sina pengar. Olika sorters kryptobedrägerier är jättevanliga. Så vad han och alla ni som lyssnar och tittar behöver ta med ur det här, det är för det första: om man ska handla med ett finansinstitut som man inte känner till 100% säkert, som inte är en etablerad bank i ditt land, då måste man kolla upp det. Var är bolaget registrerat? Och sen också, jag tittade på bolagets hemsida. Det fanns inte ett enda namn, inte ett enda bild, inte en enda kontaktuppgift. Nej. Så det här är saker man måste övervinna, instinkten hos sig själv. Att säga, soft, snabb möjlighet. Alla andra gör det. Eller någon finance bro tipsade mig om det här. Då är det säkert bra. Var kritisk med var du stoppar in dina pengar. Och kanske ha din checklista med alla red flags. Exakt. Solklara red flags är: var är bolaget registrerat? 2. Har du hört om det sen innan? 3. Finns det några som helst människor som frontar med ansikte och namn? Finns det inte det, då då är det ju inte folk som är stolta över att jobba där. Nej. Så jag är hemskt ledsen för den här personens skull över allt han har förlorat. Och det här blir en väldigt dyrköpt läxa. Ja. Tyvärr. Ja, det var ju väldigt tråkigt. Men det är ju verkligen en läxa för alla som lyssnar och modigt att skriva in till dig, tycker jag. Verkligen. Men vi tar en sista fråga. På tal om lån då. Kan man kombinera CSN-lån med andra lån? Då undrar jag, vilka andra lån frågar den här personen om, tror du? Det står inte med i frågan, men jag kan tänka mig så här, får man ta bolån om man har ett CSN-lån? Just det. Ja, men då är vi så här. CSN är ju någonting som man uppbär så länge man pluggar. Man kommer behöva betala tillbaka det när man slutar plugga. Jag vet inte efter hur lång tid. Sen vad gäller huruvida bolån beviljas, det har egentligen inte så mycket att göra med om det är just CSN-lån du har, utan ett bolåneinstitut, en bank, de gör en KALP, en kvar att leva på kalkyl. Och de är liksom intresserade av det som är helhetsbilden av din ekonomi. Så här, hur mycket har du in och hur mycket går ut ur ditt hushåll varje månad. Så att de kommer titta på vad har du för hyra eller avgift på din lägenhet som kostar. Har du barn? Måste du åka till jobbet och sådär? Och också, vad har du för andra lån som du måste betala? Och sen så anledningen till att man liksom räknar på det här, det är att banken ska göra som en scenarioanalys som är så här: givet det du tjänar och allt det som kostar dig, inklusive dina CSN-amorteringar, om räntan går upp till 6-7%,
kommer du fortfarande klara dina avbetalningar. Och det är ju både för bankens säkerhet, för att de ska känna sig trygga att Filippa fixar det här med sitt CSN oavsett om. Men också för din skull. Ja. För att så här, om du kan pusta ut och veta så här, nej men jag har luft i min plånbok, inklusive mitt CSN-lån, så att även om räntan går upp så kommer jag kunna betala. Så det som avgör är inte, teoretiskt sett kan man absolut beviljas ett lån om man har CSN, men det beror på vad du tjänar och hur trygg banken kan vara med dig i övrigt. Ja. Så, men jag hänger med. Bra. Ja, men, det här var ju sista frågan, men jag tänker att jag har ju faktiskt ställt en fråga till våra lyssnare. I Spotify-appen, det här har jag förklarat för dig nu, Magdalena. Så se om du hänger med. I Spotify-appen, om man har den, så kan man vara med på en liten omröstning som min ambition är att vi ska göra det inför varje vecka. Så att den här omröstningen ligger i 7 dagar. För att vi vill ju väldigt gärna veta lite mer om våra lyssnare, och denna veckan handlar det om man har CSN-lån eller inte. Så då kan man enkelt, om man scrollar ner lite på avsnittet, så kan man enkelt fylla i ja eller nej på den frågan. Ja, vi vill jättegärna veta allt och mer. Ja. Bland annat om ni har CSN-lån eller inte. Och det är mycket för att vi ska kunna bli träffsäkra i de samtal som vi för. Men också, det kan vara intressant för er att få en helhetsbild av hur är det där ute? Hur gör alla andra? Det kan vara lite skönt att luta sig mot kollektivet. Det har du rätt i. Tack för att ni har lyssnat, och vi ses igen nästa vecka. Jajamän! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.